Välkomna till det här på min kanal. Idag ska jag köra lite Theme Park Tycoon 2 med min vän. Jag har tagit bort det man startar med alltså. Och jag är väldigt hes. Men det får ni stå ut med. Så, det första jag kommer göra är att ställa ut. Okej. Nu. Det är någon setting. Så jag får stil. Gud, det där är så jobbigt. Så. Okej, en vanlig perf. Och jag är med. Jag är med min vän. Okej, så. Nu är jag redo. Okej, öppna parken. Inga vill gå in. Jag kanske behöver sänka priset. Nej. Jo, det behöver jag. Okay. 16, det får de vara glad med. Åh, han vill locka vilda musen. Oj, den är lite för dyr. Ja. Perfekt. Så ja. Går det bra? Ja. Jag kommer och besöker. Ja, vi är bredvid.
varandra. Oh, det är en park, är jättefin. Jag kan... Va? Pizza. Observation. Jag vill ha den så lång som möjligt. Det här tornet. Har du tornet? Vad är du för torn då? Oj, vi gör det där. Det är ju enkelt. Hur mycket kostar det? Jag vet inte. Oj, vad mycket pengar du har. Jag har bara 6 000. Jag har ett hemligt sätt. Hallå? Men det såg inte tittarna. Så de tittar på den här videon just nu. Det betyder att du har fått en halv stjärna. Det är bra. Eller en stjärna. Ja, det är min vän. Alena. Åh, de vill ha bänkar. Varför vill man ha bänkar? De vill sitta lite. Åh, han åkte på den. Här är min vän. Oj, jag är 18. Åh gud vad många som vill på den här.
klagomål, vad står det? Det där är för dyrt. Det här tornet är där. Då sänker jag... här är min väns park. Han som har 179 gäster. Medan jag väntar för pengar. Jag var den första som likade hans park. Det här är hans park. Det är väldigt många rollercoasters. Han döptade till bara Theme Park. Alltså, det här där du åker upp ett torn, det är väldigt känt. Vad gör man med credit? Vad gör man med credit? Okej, nu. Men nu är det dags att jag har en riktig fin, men ändå ful berg- och dalbana. Men hur kan det vara ful och ful på sånt då? En bra fråga faktiskt. Jag vet, jag har väldigt bra frågor. Nej. Det här var den enda bra. Va? Va? Okej då. Nej men då. Jag tror inte du gillar min park, okej? Jag behöver dig. Okej, det här går inte bra för mig. Med detta. Oj. Det går inte bra för mig. Det gör det faktiskt inte. Nej, det gör det inte. Aj, aj, aj. Det här gör ont i plånboken. Hjälpa mig lite. Det är det förresten. Så. En liten del kostar sådär $315. Okej, nu ska jag fortsätta.
Jag bryr mig faktiskt inte om bromsarna nu. Det går verkligen inte bra för mig. Nej. Ja, det är en bra fråga. Ja! Ja, $112. Fattas det. 76, okej. Okay. Det var att vänta lite. Så ja. Smart. Min första berg- och dalbana. Va? Oj, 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 den här behöver jag. Åh, nu börjar jag tjäna pengar. Jag kommer till dig. Åh, oh, nej. Ja. Hej. Jag vill vet. Kom till min park. Oj. Här är min. Va? Du vet att den här grejen går inte att åka. Jag vet. Varför inte? Eller vilken? Denna. Jo. Alla mina gäster kan. Jag vet. Den ska vara tråkig. Ja, promod. Allihopa. POV. Njut av det. Och den här är
Jättedålig. Så. Jag vill inte åka. 25 kronor för den. Va? Vad mycket? Den är inte 25 kronor, 25 dollar. Det var någon som åkte den här. Ja. Vilken? Den där jättedåliga. 13 dollar. Hur kan det kosta? Vänta. Det var bara några som skickar till mig. Jag behöver skicka tillbaka. Kan ni sluta skicka? Så. Kan jag inte köra det då? Eller va? Så, nu kommer den igen. Oj, oj, oj. Det är många som vill. Det blir ju typ sånt. Ja, det är en... Eller det... Det är någon som ska åka. Det är någon som sitter fast. Nej. Nej! Nej, jag vill inte ha samma grej. Du är ju inne. Jo, så nu. Men det tog jättelångt ut. Så den fattade inte. Det var inte det. Ja, så. Nu. Lite för många pelar. Vad gör du med mina pengar? Hallå, det står någonting om mina pengar. Ja, vad står det? Det behöver du inte. Blir de det? Okej. Ville! Undrar hur mycket stjärnor min park har. En stjärna. Ah, det är en som har likat min park. Vem är det? Jag har en stjärna. Ja, ah, det var du. Ja, jag har en. Vänta, hur mycket har du? En halv? Nej, en hel. Vad ska jag göra? Nu ska jag gå in till QPFs. Det är absolut
Inget smuts i min park. De vågar inte. Nej, för då kickar jag ut dem från parken. Jag ser att de är onda. Oj, vilken fin park. Okej. Mamma, hur mycket ska det kosta för en slapp? Ska det kosta 12 kronor? Okej, okay. Han som gjorde Clean Roller Theme Park. Shout out till dig. Jag tror det är Kenny South Parks shout out till dig. Eller så är det Green Girl Nature 009. Han har... Han har knappt några berg- och dalbanor. Nej. Åh, stackaren. Eller... Nej, inte stackaren. Han lämnar. Jag samlar mest på pengar. Jag kan inte göra något. Ja, jag är nog en halv stjärna. Toaletter! Och ta eller stals och sen kast eller other stals. Vill ha soft drinks. Ja, det är den jag tar och köper. Så, nu finns det något att dricka. Nu behöver du inte klara. Va? Kostar det för... Aha, det är för att det kostar för mycket på slushen. Det ska tydligen kosta 11 kronor. Aha. Thank you.
Sen ska jag göra... Nu ska jag ha lite roligt att åka någonting. Jag behöver skaffa pengar nu. Observation Tower för skaffa lite pengar. Eller Space Rings. Det är en poppis. Men det här blev en lång video. Men tack för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera och slå på ringklockan. Så ses vi i nästa video. Hej då!